I en värld där ondskans ögon ständigt vakar. Jag känner någonting, Stelios. Jag vet inte vad det är. Kan öden drabba samman med förödande verkan? Stelios! Stelios! Var är du? De kom för att erövra. De stod kvar för Kasim. Det är slut nu, Rai. Vad händer när hela din världsbild raseras? Och vad gör du för att hämnas det? Den här våren drabbar de samman. Jorik Otterbjörk, Niklas Kalén, Kasim Kamp. Du har väckt ilska i sin Karaj. Du kommer att få betala med ditt liv. Don William Lindqvist är...